Allihopa, det är jag här igen. Ska ni till Liseberg den 19 juni? För då kommer två pojkar som heter Marcus och Martinus att spela på stora scenen. Och konserten börjar klockan 17. Så här kan ni se. Så här ser du. Ja. Marcus och Martinus. 19 juni klockan 17. Marcus och Martinus Gunnarsson slog igenom 2012 när de vann norska Melodi Grand Prix Junior med låten Tor Draper vann 2015 kom deras debutalbum Hej som alla fans väntat på. Låten Elektrisk har idag över 13 miljoner lyssningar på Spotify. Norska tvillingbröderna Marcus och Martinus levererar glad popmusik när den är som bäst med hits som Elektrisk plyster på dig ej som dig har etablerat sig på topplistorna. De är omåttligt populära i hemlandet. Duon har turnerat land och riker runt. Men nu är det dags att ta turnén till Sverige. Maken till stora små artister har jag sällan skådat, säger Lisbergs underhållningschef Per Alexandersson. Med nätet som plattform är de redan världskändisar. Så nu är det bara för alla föräldrar att boka in den 19 juni. Ja, så alla föräldrar och barn. Boka in den 19 juni för då spelar de här pojkarna på stora scenen på Liseberg. Så åk dit. Jag ska också dit den 19. Då ska jag se på de här Marcus och Martinus. Så det ska bli spännande. Så, hej då.